om det. Han har ju fan eklod och allting. Sätta på mitt och ska kosta det vägen. Jag kan inte väga ihop. Visa upp honom bara så jag kan sluta filma sen. Ja, nionde nu då.
Jag har ju fått bli kameraman istället här vid så. Han kan inte... kan inte hia sig en liten stund. Där nu. Jag hann i alla fall dra ett kast den gången. Det är ju 14 då. Jag skickar allt det jag har filmat så till dig, så får du skicka allt till mig liksom. Nu sitter vi här och väntar på färjan nu. Färjan här nu snart. Mörket lagt sig, sen åker vi hem. Och väl en bra fisk idag.